Hej, vi är First Aid Kit och vi är så glada över att Emmylou Harris kommer få Polarpriset i år 2015. Från hennes tidiga inspelningar med Graham Parsons till hennes samarbeten med Rodney Crowell och The Hot Band har hennes starka röst och stämsång, hennes fantastiska låtskriveri, hennes inspirerande livshistoria och passion för countrymusiken influerat oss och många andra. Vi tycker verkligen att hon är en värdig pristagare. Så grattis, Emmylou!